Vad gör du? Men hej, jag kollar bara temperaturen i våran klimatsmarta mejerikyl. Det är ju viktigt att mjölken har rätt temperatur, vet du. Har ni hört vad som hände på Nobelhallen ikväll? Va? Är det hockey? Nej, det är en show av och med kulturskolan och grundskolan. Rising Stars. Ska man vara galaklädd, tror du? I'm sexy and I know it. Nej, du får nog ha kläder av gamla soppor och chipspåsar. Va? Ja, men det är ju klimattema i år. Klimattema? Som i hållbarhet? Så som vi jobbar här i butiken. Ja, men precis. Är det här hållbart? Ja, men självklart. Det minskar ju matsvinnet ju. Men det här gör väl ingenting för miljön? Jo, men papper är svinn mycket bättre än plast. Först kan du stoppa äpplen i påsen här i butiken. Och så kan du ta äppelskrutten och stoppa den i påsen som matavfall hemma i köket. Potatis! Ja, men lokalt odlade Degerfors. Och dessutom klimatsmart, du. Men de här gamla grönsakerna, de slänger vi väl? Nej, men purjon lägger vi i våra svinnsmarta påsar. Du vet, purjon kan ju vara jättegott i... Ja, en soppa, ja. Jaha, där ser man. Klimatsmart alltså.